När vi tränar så är det viktigt att ha bra skor, och att ha en bra skor när vi tränar CrossFit underlättar verkligen träningen. Ibland så ska vi göra så många olika saker. Vi kanske ska göra tunga lyft samtidigt som vi ska springa, klättra i rep eller hoppa hopprep. Till de tunga lyften, då vill man ha en sko som höjer upp hälen lite så att man får bättre position, att man kan hålla ryggen rakare och man kommer ner djupare. Men sen så vill vi inte ha en hård sko när vi ska springa och hoppa. Vi vill ha en följsam sko. Så det här är en jättebra sko som är både mjuk i fram men har den här klacken och den här lite hårdare hälen. Nu ska ni få ett tips hur ni kan spara era händer. När vi hänger mycket i räcket, särskilt i räcket, så slits det mycket i händerna. Beroende på vilket grepp man håller så kan man slita här nere eller här uppe. Får man alldeles för stora valkar så är det lätt att de går sönder. Och det är ju skitont. Så då kan man göra sådana remsor som man trär över fingret. Man kan göra flera stycken om man har många valkar. Och så lägger man den över valken och sen tejpar man runt tandleden. Så det är bra att luta handen bakåt när man tejpar så att man inte spänner den här för hårt. Sen tar man talk på och hoppar upp i räcket och kör på samma sätt. Då får man det här skyddet så att man inte sliter på balkarna mer, att de går upp. Det kan vara bra om man ska göra många repetitioner. Så nu ska jag visa er hur man gör. Tejp kan man köpa på apoteket eller vanliga sportaffärer. Så man tar en remsa så, ganska lång. Den ska ju ner på handleden den här. Då ska vi vika den på mitten. Klistriga sidan mot varann. Kan vara bra att ha ett bord som stöd. Så, sen har jag dubbelhäftat den så. Så ska jag bara vika den på mitten. Så där, så spar jag en liten ögla högst upp. Så klistrar jag ihop dem. Så. Sen för att förstärka ytterligare så tar vi en remsa till här. Så. Sätter vi den högst upp där. Så. Och så fäster man den på baksidan. Kanske inte lika snygg som den jag hade förberett, men funkar utmärkt.